Idag ska vi prata om tre saker du behöver tänka igenom innan du skriver din roman. Bells pyramid kallas den också för. Men innan vi kör igång, ta och prenumerera så missar du inte nästa och nästnästa avsnitt heller. Och vill du komma åt alla avsnitt i den här serien så finns de längst ner i det här textfältet. Nu, tre saker. Bells pyramid. När jag har workshops så brukar jag nästan alltid börja med att berätta om Bells pyramid och i den fortsättningskurs så repetera Bells pyramid. Vad innebär den då? Ja, du ser Bells pyramid inklistrad här. Den består av tre stadier. I botten på pyramiden så finns ju då passion. Och varför ligger den i botten? Jo, för det är grunden till allting. Du måste utgå ifrån det som du vill berätta, det som du brinner för. Och det kan handla om att du lär känna dig själv, att du känner dig själv som barn eller att du känner dig själv i din läsning. I den här genren så vill jag köra. Det är det här jag vill vara i. För romanskrivande är ett långt arbete. Det kan ta flera år att skriva sin första, andra roman. Då måste man vilja vara där. Så passion kommer underst. Länken mellan det undre laget, din passion, och det övre laget, det är potential. Och vad betyder det? Jo, det är ditt kunnande. Allt du kan, det ska du använda dig av. Dels så innebär det ju förstås det du lär dig på den här kanalen, verktyg för att skriva en roman. Du måste ha verktygen. Sen är det ju förstås allt du har upplevt, din kunskap, när du har levt. Har du jobbat som sjuksköterska, då kan du ju jättemycket om vården. Då ska du använda dig av det. Är du intresserad av rymden, då ska du använda dig av det. Är du intresserad av spionthrillers, då ska du använda dig av din kunskap där. Det som kommer överst, toppen, precision. Vad betyder det? Jo, det är det som gör skillnad. Det som får dig att stå ut. Det är ingen mening med om du lägger flera år på ett romanprojekt och så skriver du bara ännu en Harry Potter eller skriver ännu en bok som Kerstin Ekman redan har skrivit. Nu ska du få göra en övning för att själv inventera vad du står och ligger när det gäller Bells pyramid. Gör en lista på passionen, vad du går igång på, vad du vill, vilken värld du vill vara i. Nummer två. Tänk igenom potentialen. Vad har du kunskap om? Inte bara när det gäller skrivandet. Vad har du kunskap om i den övriga världen? Och fundera på, vad är det du saknar när det gäller romanskrivande? Vad är du mindre bra på? Läs om dina favoritförfattare och gör en lista på, det här behöver jag bli bättre på för att kunna skriva som honom eller henne. Och precisionen. Gör en inventering. Hur kan du göra skillnad med ditt romanprojekt? Hur kan du spetsa det ytterligare så att det står ut? Det var Bells pyramid. Förhoppningsvis har du nu fått en klarare bild av var du ligger i ditt romanskrivande och vilken av de här nivåerna du behöver fylla på och tänka igenom. Lycka till med romanen!